Rögle Mora 4-1. Den sjätte segern på de sju senaste matcherna. Men Daniel Roth, det var ändå inte den stora grejen den här lördags eftermiddagen. För Mattias Sjögren var tillbaka. Det var en nog en stor och efterlängtad händelse för många. Han har gått den långa vägen och slått igenom här, skjutit upp Rögle i SHL, åkt ur med dem och sen gjort en lång och liksom krokig resa, men aldrig liksom glömt sina rötter. Jag tror det är många som var stolta och glada att se honom tillbaka här till slut. Och han själv var glad. Jag pratade med honom efteråt, gjorde en intervju och det märktes att det här har han väntat på så länge. Jo, det är ju länge sedan han tog beslutet att flytta hem. Och sen har väl alla hans, förmodligen alla hans tidsprognoser spruckit längs vägen. Han hade tänkt sig att han skulle ha varit med i premiären. Så har det inte blivit. Men till slut så höll huvudet för spel. Han var själv, när han recenserade sig själv, tyckte han det var okej. Okay. Han hade en skön, riktigt skön känsla inför tredje perioden. Men då bar inte benen honom längre. Nej, jag tror en och annan blev lite nervös när några minuter in i tredje så gjorde helt plötsligt kedjorna om och Sjögren spelade inte mer där. Han satt på bänken och jag var inte ensam om att tänka, är det klabb med huvudet nu igen? Men det kan väl du berätta att så var inte fallet. Så var inte fallet. Han uttryckte det på ett sätt med glimten i ögat att ja, kolla reprisen. Så får du se att det var två raka ben som togs ut från powerplay när han spelade. Och sen så blev det inte mer då. Det var ju början på tredje. Mm. Vad tyckte du själv att du kunde se av honom? Det är svårt kanske, en sån här comeback-match. Ja, jag tycker att det är jättesvårt. Man får ge honom några matcher. Men jag tyckte att man kunde se det, man i alla fall... Man kan ju se att han inte har kanske tajmingen i alla, men jag kan ju se att han delar ut några offensiva tacklingar och han ser ut och var ganska gott fysiskt slag. Jag har ju sett ganska mycket träningar där man har sett att han har starka ben och han lever ju mycket på sin fysik. Så att han visar väl längs vägen att han ser ut att vara i ganska gott fysiskt slag och det är väl en bra början. Sen går det inte riktigt att recensera spel. Jag tror ändå att han är, när han är varvad igång och hittat lite kemi med folk, så tror jag att det är en helt annan spelare än vad det var idag. Du nämnde ordet kemi, det var en annan sak han faktiskt också tog upp, att när jag frågade hur det var att spela med Kristoffer Bengtsson och Olle Liss, han gick in och tog Linus Sandins plats där som center, så han berömde dem, men han konstaterade också att kemin var inte riktigt där den här eftermiddagen, men den kommer nog, om det nu är så att de kommer att fortsätta spela ihop. Ja, det tror jag. Det är en rätt så ödmjuk och välgrundad pojk. Han brukar säga vad han tycker och jag tror inte han var supernöjd. Supernöjd att han är tillbaka och kan nu köra sen hur det ser ut och så. Det får nu ge sig med tiden. Rögle-publiken, Rögle-supporterna brukar också säga vad de tycker. Det var väldigt uppenbart vad de tyckte om att han var tillbaka när han presenterades i line-upen. Oh, det var högt. Ljudnivån var hög. Jo, men det är som jag sa innan. Han är, jag tror många som har varit liksom stolta över honom och hans resa. Liksom. Han stack härifrån, det är många år sedan nu han lämnade. Men han, på något vis har han alltid varit en sån som folk har hoppats på ska komma tillbaka. Han har själv i otaliga intervjuer öppnat för det och alltid pratat gott om Rögle. Så att, jag tror det är en hockeyspelare som folk har tagit till sig av det skälet. Han har gått en lång väg och liksom verkligen jobbat sig in i folks hjärtan. Om vi släpper Mattias Sjögrens comeback. Rögle vann ju faktiskt den här matchen mot Mora. Jag sa innan till folk som kom och frågade mig och som var lite oroliga sådär. Det kanske kom på en liten bakslag. Nej. Det här är en sån här match man kan sätta huset på om man hade haft ett hus på att det blir en seger. Mora hade inte behövt åka ner hit. Och det blev ju faktiskt så till slut också. Det blev klart och tydligt och säkert. Även om det var kanske lite knackigt och lekfullt emellanåt innan Linus Sandin förlöste med 2-1 målet. Ja, men jag skulle nyss, det var kanske det som var problemet lite grann, att jag tror alla som satt på läktaren tänkte samma sak och spelarna kände samma sak för första gången. Kanske i höst så var detta en match där man var
faktiskt förväntades vinna, var piskade vinna. Och det var nog en ny sorts utmaning för laget. Och så särskilt säkert vet jag inte om det var, men i början av tredje, just som Daniel sa, Mora på ett friläge. Och då står det 1-1, sätter Mora det och så är de i ledning. Och minuterna efter där var det inte mycket liksom... Alltså det kändes som att Rögle hade pucken hela tiden, men för det kändes det inte särskilt övertygande, tycker jag. Men det där 2-1 målet av Linus Sandin förändrade ju allt faktiskt den här kvällen. Jag försökte förstå mig på hans beskrivning av det. Jag har ju skrivit det. Ni som följer det vi skriver kan gå in och läsa det själv. Han beskrev det som att pucken stannade egentligen, så söks fast i isen på något vis när han skulle trycka in den. Det var jag vet inte, hur uppfattade du målet? Och när jag sa också att det ser ut som att du hade världens lägsta klubb ungefär, konstaterade han, ja det kanske du gjorde, men jag kapade klubban förra veckan. Okej, jag skrev att jag tycker att det ser ut kanske som en slumpig situation, men jag tycker att Daniel Bertos som slog den här passningen är duktig på att hitta bladar framför mål och gjort en hel del mål på styrningar och skott, så att det var bra gjort. Och Sandin är ju, var inte heller någon slump, han är ofta där framför mål, men jag uppfattade det som att han liksom precis tog emot den, fick ett stopp och slog till den igen liksom, och fick ingen riktig träff, men det var kanske det som gjorde Moras mål och var duktig, men han var inte med på den. Okej, ett test på dig här Daniel. Vilket mål var snyggast? Ledningsmålet där Lukas Elvenäs spelade över till Mattsson som drog in från högersidan in då mot målet, drog bort målvakten, la in den i öppet mål med en backhand. Eller Simon Ryfors solmål från mittzon där han också lurade målvakten och la den mellan benen. Jag vet inte, kan man klippa den guldmedaljen på mitten? De kan få halva var kanske. Men det var väl inte så mycket som var liksom grannlåt och snyggt. Jag tycker att det var en kväll där de här spelarna som har förkroppsligat hela förvandlingen av Rögle, Cody Curran och hela den här första kedjan med Ted Brithén, de orkar inte riktigt bära laget en kväll till. Men mitt samlade resonemang är att det här är numera ett lag där Mattias Sjögren kan kliva av och sitta de sista 15 minuterna och stå 1-1. Och det här är ett lag där den kedjan och Curran kan unna sig en fri kväll, för att det är verkligen ett lag, och den här kvällen var det några andra som klev fram och fixade. Det börjar bli ett starkt lag. Okay. Kan man lugnt säga, jag inledde med att säga hur många poäng de har tagit på de senaste 7 matcherna. Jag avslutar där igen. 19 poäng av 21 alltså. Sen den här Färjestad-matchen där det kunde ha gått åt två olika vägar. Ja, lyfte tabellen och det är nog inte för mycket jinx att säga att det har nog inte stannat där upp på 9:e platsen tror man är nu, utan det kommer nog att fortsätta uppåt, va? Ja, men det är en väldigt häftig säsong att följa från det totala raset i början till hur man har vänt och eldat igång den här säsongen och verkligen fått superutveckling på mycket. Så att, det just nu känns det inte som att det finns några gränser för det här laget. Så det ska bli intressant att följa. Det kanske till och med är så att vi får ta fram det där som Chris Abbott faktiskt sa innan säsongen. We're here to win the championships. Vi pratade med honom för inte så länge sedan. Och man fortfarande står fast vid det. Och det gör de. Jo, men de har ju börjat förändra detta i grunden. Och kanske också var tvungna att höja ribban så för att attrahera vissa typer av spelare. Så att, det är inte bara snack. De håller på att förändra den här klubben i grunden. Så att man ska väl ta det sakta i de här backarna, men de är ju onekligen på väg någonstans åt ett bra håll. Låter spännande. Fortsätt att följa Rögle, fortsätt att följa oss, så ska vi se vart allt landar i slutet. Det är några månader kvar av säsongen. Tack för nu.